Vi kikar in SP500 och ja, det blir från 4 maj och det är den 6 idag. Vi hade ett fint och härligt rally. Tog ut ja, 1, 2, 3 dagar där. Jag har Emma 200 som kommer gå här. Sen har jag EMA 50. Så och vi var uppe där nu i fredags och sniffade lite där och ja, sjönk tillbaka lite där. Vi ska göra så här först. Vi ska kolla in lite. Alltså det är ju en jättestor fin omslag det här. För vidare uppgång. Men kikar man lite på exempel på volymen. Som jag brukar jämt kika in då. Så är det inte så mycket volym. Jämfört med ja, de dagar som är röda kan man säga. Att det är väldigt celltryck istället. Och går man ut till veckoupplösning. Och sista 2 veckorna så har jag varit rött kan man säga då. Och då har det varit mer säljtryck då än köptryck som exempel här då. Och kikar man lite tillbaka. Man kan ju räkna exempel som här nu då. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, alltså på 8 veckor så har vi haft 5 veckor säljtryck. Som har varit mer än köptrycken då. Som har bara varit 3 veckor. Så lite jag tänker. Vem är det som är ja, i kontroll? Jo, det är ju säljarna som är i kontroll. Och märker vi upp förra veckans close där då. Som blev på 26,69. Vi ska kolla så det blir rätt där. Close 26,69. Yes. Och kikar man vi kan ta i 10 minuter här. Ser man här. Så var vi upp och sniffade den. Men sen gick det ner och stängde under. Så det är lite negativt anser jag i alla fall då. Så här lite också. Varför fick han upp precis i den nivån? Och sen, ja, det blir reaktioner och sen vänder neråt. Mm. Då ska vi kika in på. Om vi tar och börjar och fibbar därifrån och dit ner. Så flippar lite här. Då ser man, ja, jag kommer in en fibnivå där. Jag pratar lite också om. Om du har en trendlinje någonstans och du får in lite fibnivåer och får in flera fibnivåer så borde det bli ett starkare stöd eller motstånd. Och nu har vi ju alltså veckostängning på förra veckan där. Så, yes. Vi ser så lite så här också nu då. Och som vanligt så kikar jag ju hur många punkter. Ja men titta. Jag pratade ju lite, eller jag nämnde ju ofta om 77 och 72 punkter. Och här är ju nästan 77. Därifrån och upp dit. Ja, 55. Tar man Fibonacci expansion och sätter därifrån till dit. Så får man ju en target också här. Men jag menar också att du får in en fibnivå i den zonen kan man säga då. Så som efterhand är ju så har jävla lätt att sitta att ja ah, men den skulle ju upp dit. Yes. Men jag satt och kikade. Jag trodde att det skulle ta ja, stopp i den här zonen men det gick vidare. Så och då är det bra att köra med hiken som jag
brukar göra. Och hade man exempel köpt på när jag gick över de här topparna kan man säga då, och bara kört på hiken i 10 minuter här då, så hade du fått en bra vinst i fredags. Och sen ja, exempel den första röda kanastiks kom där, så gick man ju bara och ja, tog sig en sidor och gick till soffan ungefär och kopplade av. Ja, skämt åsido. Vi kan kolla lite med vi rensar upp lite där så det blir inte så tar där. Jag har ju gjort en trendlinjen därifrån till dit. Så nu kommer ju som en liten fallande trendlinje här och även den stora. Så vi får se vart vart det tar vägen. Nu gick vi över den lilla korta toppen där. Så men jag anser den här toppen, även som det är botten eller med, men det är en topp i alla fall menar jag. Går vi över den här så har vi något trendskift på gång kan jag tänka mig. Men i det väldigt korta här nu så gör den ju lägre toppar och bottnar. Så och att det var dåligt volym i den här dagen då. Vi ska ta till är ju att det är inte stora aktörer som varit med och tryckt på. Så jag är lite avvaktande där. Det som är bra nu då är att vi fick in en botten där den 2 april. Vi fick en högre botten nu då den 3 maj. Så det kan också indikera på att vi gör så här, ta 3 till 3. Det är typ en månad ungefär. Så indikerar jag på att det är en köpsignal för uppgång. Det är lite som vi ser, ska vi se här, som här 25, så går det upp, så sjunker det ner inför datum, exempel 25 då, så får man ju en ny köpsignal för vidare uppgång. Och det är lite också den här som här 17 maj och så fladdar runt om det här, och sen gick det ner för 18 augusti. Däremellan ska det ju vara 3 månader. Så det är också en cykel som kommer in och att jag trycker på vidare uppåt sen då. Det här är också att det går ner från datum 30. Det här sjunkte också ner för datum 30-31. Och sen pushar jag på. Så vi får se vad som händer. Men så länge är det den här toppen då, som behöver gå över den. Så då får vi se vad som händer. I det långa så jag har gjort högre bottnar då. Själva trenden är ju uppåt. Och EMMA 200 som jag visar kom ju också och går här. Vi gick ju precis ner och toucha av den nu här i fredags, så kom ju en rallyt. Så yes. En liten snabb genomgång som vanligt. Ofta när det blir sånt tryck så blir det ofta sidledes dagen efter. Och det är allt för att ja, det blir för enkelt om vi ska bara och trycka på vidare uppåt här nu. Det är vad jag har i tanken i fall, men visst, det kan bara också
trycka på vidare uppåt nu. Och det kan också vara som med ha lite volym. Så yes. Ja, jag nöjer mig så. Så hörs vi i veckan så. Yes, ha det så bra. Hej svejs.